Vi har kämpat i 20 år, vi har jagat rymlingar, vi har spöat hippies. Och nu börjar punkarna käfta emot också. Det tar vi jävligt lugnt. Okej. Tyvärr måste jag meddela att det blir ett band till. Men då ska det inte vara något annat än snälla klapp. Kanske någon hej och hå liksom. Inga fräcka kommentarer, ingen rop till bandet, okej? Det här är bra grabbar. De litar på fosterlandet. De är mot kapitalism, cyklism och allt möjligt. Och ni kan köpa merchandise i bar. Pass out! Go on the deck!